Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet i V64 av slutningen. Bra start mitt i banan från tre Tärnan som är ute efter ledningen. Tar också täten utifrån, kommer fyra Daytona. Längre ut i sju, Hey Honey. Nummer tre Tärnan i ledningen, fram på utsidan fyra Daytona som fortsätter i andra spår för att ta över. När vi lämnar den första svängen så leder fyra Daytona, fortsatt via tredje spår, sju Hey Honey som nu finns först i andra spår. Ger andra utvändigt till nummer två Grace From Above, favoriten, ryggledaren för tre Tärnan, tredje utvändigt sex Twins, diviga flinga. Halvvarvet gick på 10,1. Markförlust har varit för nio. Diskvalificerad nummer nio, Elvira Diablo Johan Untersteiner. I tredje invändigt hittar vi ett Easy Arrow. Fram i fjärde utvändigt kommer tio Nangijala Face. Har bakom sig åtta Quill Penny, femte utvändigt. Strax upp till 1000 meters passeringen, fyra Daytona i ledningen, sju Hey Honey på utsidan, ryggledaren tre Tärnan. Då attackerar två Grace From Above i tredje spår, vi varvar på 14,3. Två Grace From Above, fram utvändigt ledaren inför slutrundan, fortsätter i andra spår när vi har mindre än varvet kvar. Men det är fyra Daytona som alltjämt leder med två Grace From Above på utsidan, då tar två Grace From Above över. Fortsatt först i andra spår, sju Hey Honey i rygg på ledaren fyra Daytona. Tredje invändigt då för tre Tärnan, andra utvändigt sex Twins, diviga flinga. Där bakom i tredje utvändigt tio Nangijala Face. Har bakom sig åtta Quill Pen och sist i andra spår nummer 12 Almondi Am. Fram mot 1500 meter där ledande två Grace From Above har passerat på 14,6. Attackerar nummer 6 Twins diviga flinga i tredje spår, får med sig nummer 10 Nangijala Face. Nummer 6 Twins diviga flinga upp utvändigt ledande två Grace From Above. När vi har dem 400 meter ifrån mål, fram som trea kommer 10 Nangijala Face. Från kön också 8 Quill Pen som är framme som fyra. Men det är nummer 2 Grace From Above som leder, pressad av 6 Twins diviga flinga. Där bakom avvaktar 10 Nangijala Face som nu lyfts ut i tredje spår. Det är nummer 2 Grace From Above alltjämt, pressad av 6 Twins diviga flinga. Det är 100 meter kvar, de är sida vid sida. Litet grepp må hända för nummer 6 Twins diviga flinga. 2 Grace From Above invändigt, det är stenhårt! Resultat, lopp 11, V64-6, dagens dubbel 2, V3-3, triolopp, storlopp. Här segrade nummer 6, Twins diviga flinga och Josefin Ivehag. Tvåa blev nummer 2, Grace From Above, Johnny Takter. Trea blev 10, Nangijala Face, Peter Untersteiner, ordningsföljd 6, 2, 10. Segrande Twins diviga flingar uppfödd av Lypec AB Malmö, ägd av Roger Jansson Kvänum som också tränar. Det är Josefin Ivehag som sitter i sulken, hälsar kretsen kring kvällens sista vinnare.
Queens diviga flinga. Hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda. Jag släppte handstroppen tror jag till och med. Varför då? Jag är så jävla korta tummar som vanligt. Var du det? Nej, jag vet inte. Jag kan inte hålla annars. Hur känns det här nu? Bra! Hon är så fin! Eller hur? Ja. Ja. Så hon köter. Han ska ha en riktig kusk. Ja, nu då. Vad gick fel sist då? Ja, men då var hon sjuk på V75 på Kalmar sist. Så det var inte Eriks fel? Nej, det var det inte. Men nu var du ju lite riktigare kusken då. Ja, men nu var hon inte sjuk heller. Hur var hon då? Hon var jätteladdad och jättefin. Hur var du då? Ja, bra. Hur lyckas du hålla dig, för du verkar väldigt glad nu. Hur lyckas du ändå hålla dig lugn med hästen som kan vara lite het och sådär i själva loppen? Jo, men det, nej, men hon får springa. Jag tänkte nu att nej, men nu jag ska försöka gå ner direkt med. Jag ska inte köra fram henne direkt. Jag ska försöka köra ryggar och... Ja, så gick jag ut där borta för då började de gapa bakifrån. Så, nej, så tyckte jag på. Nej. Var det du som gick ut eller tänkte, nu skriker de så de får hänga med? De började skrika där bak och började köra i halvspår. Så då styrde jag på. Hur kändes det då? Nej, det kändes bra. Jag ryckte i tussarna på upploppet. Och släppte handstropparna? Jag tror jag släppte handstropparna i alla fall. Jo, men lite i den biten gjorde jag. Var segern viktigast för hästen eller för dig? Nej, det var för hästen också. Och för Roger. Jag körde bort en etta i raden också. Så det var dags nu? Ja, in med en ny etta, ut med en. Är det svårt att vara kvinnlig kusk i en mansdominerad sport? Blir man ofta överkörd? Inte överkörd, det är ju mycket roligare att köra såna här lopp med riktiga eller stora kuskar. De kör ju mycket schysstare och så, men de skriker ju rätt mycket för de tror att man ska bli rädd. Blir du rädd då? Nej. Stort grattis då. Tack så mycket. Josefin Nivåg säger det efter minut med pojkvännens Roger Janssons Twings diviga flinga. Och vi säger grattis till orten Kvänum. 2 stycken V64-vinnare är tränare och ägda i Kvänum. Snyggt! Vi tackar samtliga för visat intresse och vi kör trav redan på söndag. Första starten 10:00 så kom hit med morgontidningen i ena handen och programmet i andra. Det är breddlopp. Kanske inte de bästa startlistorna som har funnits genom alla tider, men det kommer bli väldigt trevligt ändå. Breddlopp start 10:00 och så nästa onsdag så är det V86 med Ragnar Thorngrens minne. Varmt välkomna då! Och här ser vi defileringen av Twins diviga flinga som ju tränas av Roger J. Jansson från Kvänum och kördes av Josefin Ivehag. Spelsiffror då.